Hej och välkomna ska det vara till Huge Ass Derby. Vad är det här? Vet inte. Inte inspånade plattformar. Oh my fucking god, det är du och jag mot resten. Nej. Jo, det är, det är fyra lag. Jaha! Vi kör rätt fram mot hållen här. Japp. Akta nu, softis. Uh-oh. Det var jävligt nära att jag åkte ut. Fick han? Ah! Fick han? Fick jag han? Nej. Nej, det gjorde jag nog inte. Men ja, han... Oj, softis. Ja. Ut med det. Ut med då! Ut med då! Men jag är inte där. Jag åkte ett var. Fan, ta dig! Så jävla sneaky. Han hoppar in i en annan bil. Han hoppar in i samma bil som dig och jag. Du och mig. Jag och du. Nej! Huge ass... Nu hoppar du upp här. Själv. Så. Gandalf efter mig! Ja, jag tänker inte hjälpa dig. Vart är du då? Jag är på väg ner i marken. Där dog jag. Det, när man backar ja. Så kan man inte bromsa med bromsknappen. Så du vet. Jag tycker okay. Du kan ta med dig den informationen. När man inte bromsar så kan man inte backa. Nej, när man backar så kan man inte bromsa med bromsknappen. Okay. För då backar man ännu fortare. Ah! Och det var det jag gjorde rätt ut över kanten. Helt om mig själv. Nej, fan, jag trodde jag hade någon efter mig. Det hade jag inte. Nej, det har du inte. Det var där uppe. Ja, men jag fick ut vingen i alla fall samtidigt. Men så fortsatte jag bara backa rätt ut över kanten själv också. Vänta nu, vad hände? What? Okej. GG, gott folk. Det var bra. Det var bra. De andra åkte ut. Ja, jo. Det gjorde de ju visserligen. Gandalf, jag gjorde en liten fulhet på Gandalf så han bara trodde att han skulle köra in i mig så tvärnitade jag så han körde förbi mig och sen åkte han ut. Jaha, vad fort det gick. Ja, det gick väldigt fort. Men du får tänka på det att man ska vinna två runder. Ja, jag tänkte säga det. Du fann först i två runder när det är fyra lag. Ja, men vänta nu. Varför är vi tre vårat lag här plötsligt? Det är oklart. Nu har jag bettat på oss. Jag har också bettat på oss. Ja, men då så. Vem är den tredje då? Mm. Det är Pölsa. Det är Pölsa, ja. Men, ja, Pölsa var inte med när vi startade. Nej, han kom in i efterhand. Ja. Akta du, softis! Åh, jävlar! Nej! Shit, Oh. Jag klarade det där jävligt bra. Det gjorde jag. Ja. Vi tar dem från två olika håll nu. Jag tror att du fick ut den. I gula bilen, för det var bockan. Ja. Ja, nu möter jag dig. Nej! Kör inte på mig! Ska vi knuffa ut varann? Du! Jag trodde att det var någon annan! Jag trodde att Pölsen skulle ta ena sidan och jag andra sidan. Ja, men softies. Jag krockar med någon! Jag trodde att Pölsa tog ena sidan och jag tog andra sidan och så skulle vi ta den jäveln i mitten och du var den i mitten. Jaha. Jag sa ju specifikt, kör inte på mig. Ja, men jag hann ju inte reagera på det, fattar du väl? Jag har ju likadana bilar! Ja, men jag hann fortfarande inte reagera. Vart är den sista nissen nu då? Det är det bara en kvar? Vem är det som kommer där nere? Är det Pölsa? Jag vet inte, det är svart för mig. Nej, det är två kvar. Det är Pölsa och vingen. Nej, men jag ser inte vingen. Vingen kanske har ramlat ut. Vinner vi det här igen nu då? Just det är bara vingen kvar. Kan jag späcka vingen? Nej, det kan jag inte. Vart är vingen? Men om du tittar emot vingen. Ser du ifall det finns någon plattform där eller inte? Nej, det gör det inte. Nej, då är han där nere då. Måste han ju vara. Jag går ut och kikar på det. Ja, gör det. Jag vet, akta så du inte ramlar ner ifall det inte är någon tid. Nej, men för han... om vi vinner den här så vinner vi, för det var ju bara två runder. Ja, för han är ju åt det här hållet. Han är på marken, skriver Gandalf. Men då är det ingen tid så här att man kommer utanför området. Man ska ju hoppa ut när man ramlar ut. Ja. Ska man ju göra. Så är det ju så. Alla sådana här. Det vann vi. Nice. Okej, match winner. Gott folk, jag trodde det här gick för snabbt. Vi var för bra på det här helt enkelt. Vi tar en liten paus och så tar vi och rankar upp och sen så kör vi en runda till tycker jag. Vi ser ifall vi kan vinna två matcher. Jajamän. Ja. Sådär, kör vi igen. Är du och jag inte i samma lag? Nej, det tror jag inte. Wow. Jag hade med mig... Vart är jag? Nu är det ju faktiskt så Krimman att... Krimman och Vockan har jag. Nu är det tre pers i...
Ett lag. Okej. Okay. Det är mitt lag. Det är ditt lag, ja. Japp. Oh. Hopp! Vi får se om jag gör lika mycket nästa den här gången. Jag snek där. Hoppas han åkte ut. Det ligger en pistol här. Ja, det är en flärgan. Ja, det var jag sagt. Vänta du, det finns ett flygplan här. Jag vågar inte ta den flärgan faktiskt. Nej, det finns ett flygplan här någonstans. Är det på backen kanske? Jag vet inte, jag ser det på minimappen i alla fall. Ja, jag Vem tänker... Vem är du med? Gandalf. Oj, nu kör jag på min egen igen. Vad dumt. Oj, där kom, nu åkte Gandalf ut. Asså? Ja, rätt ut. Han bara flög rätt ut. Vad fan? Oh my god! Oh my god! Ofta jag överlevde det där. Softis i full kareta. Det är roligt att göra sådana där. Hoppas på det bästa. Ja, jag gömmer mig. Jag sticker dig då. Gömmer du dig? Ja. Känns så... Softis! Det kunde ha gått illa. Jag kunde båda flygit ut. Ingen flög ut. Nej, oj. Ofta i helvete du klarade det där. Oj, oj. Wow! Nej! Hej då! Jag kan inte hoppa ur bilen. Nej, kan du inte då? Nej. Fast eventuellt förhoppningsvis så exploderar den då. Jag kan se, försöka få den att explodera. Okej, okay, jag åker ner i vattnet. Jaha. Ja, då drunknar jag väl här nere antar jag. Ja, jo, det lär du väl göra. Fan också! Shit! Oj, där höll jag på att knuffa ut i mitt eget lag. Vad trevligt. Jaha, så du åkte inte ut utan det var både jag och Pölsa som... Japp. Det var ju Pölsa som kom och knuffade oss. Där åkte jag ut av Krimman som är i mitt eget lag. Tack, ja. Krimman, vad snällt. Jag kan inte se det. För att tydligen så kan man inte dö i LTS när man ligger i vattnet. Nej. Hur länge ska det ta innan man dör när man är i vattnet? Kommer jag och landar i vattnet utan bil. Ska vi se om jag överlever. Det gjorde jag. Nu dog jag. Wasted. Kan jag... Funkar det i menyn nu då? Nej. No easy way out this time, står det. My god. Jag får simma runt under vattnet här. Jag trodde man skulle dö när man landade i vattnet. Det borde man ju ha gjort med det jävla fallet. Det gör man inte. Jag då är det bara vingen kvar då. Som ingen jagar, verkar det som. Ja, just det. Det är Vockan och Krimman mot vingen. Jaha, vingen har åkt ut. Jaha, okej. Okay. Ah, that's why. Kan jag drunkna någon gång? Där! Nu så. Vilken tid det tar. Du. Ja. Ah, ja, men då återkommer vi nästa när vi börjar igen. Ska vi se om det kan gå lite bättre nu då? Nu ser jag faktiskt flygplanet också. Ja, nu såg jag också det. Det hänger den löst i luften, eller? Undrar om man ska ta flärgannen och skjuta på den. På den. Just det. Undrar vart den tar vägen då? Den kan ju inte landa där uppe. Jag höll på att åka ut det första jag gjorde. Ja, men, det var nära. Nu åkte flygplanet ner! Där såg jag den ramla ner. Fast då, jag tror det är nog två flygplan, va? Vakan, ut med dig. Wow! Vad? Far åt djävul! Vad? Jag vart som en ramp åt vingen. Fuck också, Vockan åkte precis över mig. Vi fronta och han for åt satfläsk iväg. Ja, Vockan åkte precis. Oh my fucking... Vad händer? Shipmaster åkte precis på Vockan så han flög upp i luften, vet du? Ja. När han landade, då kom jag och tryckte rätt utan. Ja, okej. Okay. Oj, där åkte du två stycken, såg du? På varsin sida. Krimman! För fuck's sake, Krimman! Nu kör du ut dig själv också. Och dig. Nej, fucking klarar han sig precis. Han klarar sig nog precis. Jag vet inte. Nej, det gjorde han inte. Ingen. Det är han som flyger där uppe. Nej då. Han åkte ner där. Jag ser ingen. Ofta jag överlevde det här fallet nere i vattnet. Det är jävla konstigt faktiskt. Fast seriöst, alla utom jag åker ut. Alltså, vi var ju ett gäng som åkte ut. Krimman tryckte ut både mig och sig själv, tror jag. Jag hittade ett flyg. Varför? Jag hittade inte någon. Nej, jag tror att du är själv där uppe faktiskt. Okej. Okay. Då vann mitt lag nu då. Okej, för jag kör ut Vockan. Krimman kör ut mig och sig själv. Ja, och det är bara du som är kvar där uppe. Så vi tar en paus och återkommer strax. Så där kom jag med Gandalf igen här.
Jag är med Vockan och Krimman igen. Ja, men vad fan, är ni fortfarande tre i ert lag? Ja. Skärp er eller? Vi har fel lag bara. Det är det. Får ni bråka lite där nere så kommer jag lite i efterkant. Nu åkte någon ut. Jävlar, vart tog du vägen? Gissa på att det var... Hej då! Gissa på att det var Gandalf som åkte ut där. En krock och den var ute. Det var lätt. Easy peasy, lemon squeezy. Uh-oh! Jag försökte ju dodgea det. Nej. Nej, okej. Okay. Hopp! Nej! Fy fan vad nära det var. Jag åkte ut tillsammans med Vockan. Okej. Kan jag bara få dö när jag ramlar ner i vattnet nu? Jag menar för fuck's sake. Nej, det gör du inte. Det är ju 2 kilometer upp. Jag dog inte. Vi tar lite paus här och kommer strax. Sådär då. Mm. Kan ju ni bara ta och vinna detta så är det över, kan jag tycka. Jag kan försöka. Jävlar. Där åkte planen ner. Det gjorde de, ja. Ja, det gjorde den. Jag ser inget plan. Nej, den har ramlat ner nu. Ah. Den ramlar ner på marken. Hej, hej! Hej, hej! Oj, oj. Nej, det nej. Var nära. Vart är det för jag själv nu? Vart tog Gandalf vägen? Det vet jag. Det... Oj, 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 oj! Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Det är någon mer så här som ramlar ner sig jämte mig. Det är 2 till här som håller på att knuffas. Nej, jag kommer landa i vattnet igen. Nu kommer vingen. Hej då. Nej, jag kanske kan styra. Nej, det går fan inte att styra. Det är som ett asplöv här bara. Jag vet, jag försökte också styra förut när jag hade... Det nej! Kunde man glömma. My god. Kan jag få styra? Nja. Nja. Nu har vi ett par pers här uppe. Fan också, vad besviken jag blir på mig själv. Det är ingen som har dött den. Jo, där dog Pulsa. Hoppar jag ner här. Jag kommer Gandalf i tiden! Hej, hej, shipmaster. Man kanske kan slåss med någon NPC här. Kolla nu när vi gör en dubbelnugga här och åker in i varandra. Nej. Sorry, Gandalf! Ut med det! Oh. Ja, det är inte så bra att slåss med NPC, eller? Nej, men hur i helvete kan jag... Alltså, seriöst, det är 70-80% av bilen är på fucking kanten. Hur i helvete och fortsätter den åker ut när jag backar? För att du backar. Du bromsar ju inte. Nej, men jag fucking manglar på båda knapparna, bror. Alltså, på båda? Oh, jävla piss. Jag dog. Ja, jag åkte ut förbannat. Är rätt efter Shipmaster där. Skulle jag åkte ut förbannat. Ja, men vad fan! Pissspel. Vi tar lite paus här och återkommer i nästa rum. Okej, så det verkar som att Vockan och Krimman är där uppe, vilket innebär att det teamet vinner igen. Ja, vad roligt! Igen! Ja, vad skojsigt. Nu Shipmaster är asförbannad i vattnet där. Så det är alltså slutet för den här lilla LTS-videon. Vill ni skicka in sådana här LTS så har jag en mail, chris.whippit@gmail.com. Får ni jättegärna skicka in den här typen av LTS. För fan, härma inte exakt den här nu. Gör något roligt, något annat. Något coolt. Och ska det vara upp i luften så se till att man inte ramlar ut i vattnet när man ramlar ner, utan gör så att man ramlar och dör. Ja, för det var lite dumt. På marken. Men gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i något helt annat. Ha det bra! Hej då!